Välkommen till Svensk diktamen. Idag lyssnar vi på ett samtal om Sveriges demokratiska system. Jag försöker förstå vad demokrati egentligen är. Ordet kommer från grekiskan. Det betyder folkstyre. Vad innebär det i praktiken? Att makten kommer från folket. Medborgarna kan påverka beslut. De kan välja mellan olika politiska alternativ. Och de som styr kan bytas ut. Ja, det är en viktig del av demokratin. Fria val är väl centralt? Det är helt avgörande. Vad betyder fria val? Att alla har en röst var. Alla kan säga sin åsikt utan hot. Det ska finnas flera partier. Valen ska vara hemliga. Man måste inte berätta hur man röstade. Nej, det är en rättighet. Får man låta bli att rösta? Ja, man har rätt att inte delta. Yttrandefrihet är också viktigt i en demokrati. Mycket viktigt. Det betyder att man får säga och skriva vad man tycker. Alla grupper och partier får försöka övertyga andra. Vad är rättssäkerhet? Det betyder att lagarna gäller för alla. Ingen får dömas utan en rättvis rättegång. Lagen skyddar oss från orättvis behandling. Hur håller man en demokrati stark? Utbildning är viktigt. Skolan lär ut demokratiska värderingar. Elever lär sig om sina rättigheter. De lär sig hur samhället fungerar och varför man ska rösta. Vilka sätt finns det att delta på? Många. Man kan rösta i val. Man kan bli medlem i ett parti. Man kan gå med i en organisation. Man kan starta en förening. Ja. Man kan kontakta politiker. Man kan demonstrera. Man kan skriva på namninsamlingar. Precis. Man kan prata politik med vänner. Man kan kontakta journalister. Man kan skriva debattartiklar. Och på jobbet kan facket hjälpa till. Ja. Man kan också lämna förslag till sin kommun. Så det finns ganska många sätt. Ja. Alla sätt hjälper till att hålla demokratin levande. Vad kan hota demokratin? Ett stort problem är lågt valdeltagande. Varför röstar inte alla? Vissa litar inte på politiker. Andra tror att deras röst inte spelar roll. Vad händer om få röstar? Då får människor mindre inflytande. Skillnader mellan grupper kan öka. Finns det andra hot? Ja, falsk information sprids på sociala medier. Syftet är ofta att skapa konflikter. Och hatt? Ja, politiker och journalister kan bli hotade. Då vågar de kanske inte delta i debatten. Det låter allvarligt. Det är det. Därför är det viktigt med sann information. Och samhället måste skydda dem som debatterar. Nu vill jag prata om segregation och integration. Viktiga begrepp. Vad betyder segregation? Att människor lever åtskilda. Det kan handla om inkomst eller etnisk bakgrund. Och integration? Att människor med olika bakgrund lever nära varandra. De känner sig som en del av samhället. Vad händer i ett segregerat samhälle? Människor får olika tillgång till service. Vissa områden kan kännas otrygga. En del har lite kontakt med andra. Hur påverkar det demokratin? Förtroendet för myndigheter minskar. Människor engagerar sig mindre politiskt. Demokratin försvagas. Vad kan man göra för att motverka segregation? Politiker brukar föreslå språkutbildning. De föreslår också blandade bostäder. Tanken är att människor ska leva närmare varandra. Om jag sammanfattar, demokrati betyder folkstyre. Ja, Fria val och yttrandefrihet är grunden. precis. Man kan delta på många sätt.
rösta, engagera sig, demonstrera och så vidare. Lågt valdeltagande och falsk information hotar demokratin. Ja, Segregation kan också försvaga demokratin. genom minskad kontakt och lägre förtroende. Integration handlar om att föra människor närmare varandra. En bra sammanfattning. Det här var ett samtal om Sveriges demokratiska system. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa avsnitt.